Persiktans gruvor och lavar och stångångar, de är ju, vi får vandra tillbaka till 1500-1600-talet då bergsmännen började bryta malm här med tillmakning och så vidare. Gösta Tengners arbetsinsatser har under alla år sträckt sig långt utöver kassörsuppgiften. Och han har med sitt enastående engagemang, sin kunnighet samt förmåga att hantera och samordna finansiärer, stiftare, myndigheter och de ideellt verksamma bidragit till att förvalta och utveckla kulturreservatet Gamla Pershyttans Bergmansby och byggnadsminnet Nora veteranjärnväg till de levande kulturmiljöer de är idag. Ja, om jag har lyckats, det vill jag låta vara osagt, men det har gått relativt bra. Men visst, det har varit knepiga sitsar gång efter annan och vi har, våra resultat har pendlat upp och ner och vi har satt våra budgetar och vi har överskridit dem. Jag har gått back några gånger och vi har gått på plus och vi har fått gå till stiftarna och begära mer pengar, det har vi gjort några gånger då. Och sen har vi fått bidrag ifrån länsstyrelsen, mycket och riksantikvariepengar också och sen ifrån Örebro region och från Nora kommun. Det är de som bidrar med de likvida medlen, dock inte Nora kommun för de bidrar med arbetstjänster istället för vår antikvarie och vaktmästeri och sånt. Men det som också är verkligen beständigt är att den här medaljen är inte bara en medalj utan det är faktiskt också två medaljer. En lite större men också en lite mindre som man också kan ha på till exempel kavajslaget i olika fina sammanhang eller festliga sammanhang när man också vill visa upp detta då. Så att, jag vill också överräcka då de här medaljerna, förtjänstmedaljen. Det här är inte fyskam, nej. Mm. Ja, det känns naturligtvis helt fantastiskt. Jag är så glad och jag är så hedrad och ja, vad kan man mer begära att jag har efter nästan 45 år i den här stiftelsens tjänst och järnvägens tjänst så har jag blivit så rikt belönad. Det känns otroligt bra måste jag säga.